Så där, då tänkte jag köra igång min Cypress-testning. Vi börjar med att jag har gjort förberedelserna, kopierat databasen, installerat Cypress, uppdaterat min package.json med test Cypress och Cypress Open. Jag har startat min databas med testdatabasen. Toppen, då flyttar jag undan det så kan vi fokusera på annat. Jag har startat Cypress med npm run cypress.open. Och då får vi massa sånt här och det här fönstret öppnar sig. Jag klickar på end-to-end testning. För det är vad som kommer upp då. Och sen väljer jag Chrome. Och sen nu är det running in Chrome för att jag har förberett lite och öppnat här. Och här har jag då bankappen och mina tester. Här har vi något som heter Spex och det är ju egentligen testfallen då. De ligger ju här. Skulle kunna titta på... testerna. Och då har vi det här ni känner igen. Och då har jag också det här olika stegen. Här kan jag då visa vad det här är det första. Då går den till 1339. Jag kollar att login syns eller finns. Och det ser man där uppe när jag hovrar här över. Nästa test, då testar jag bodyn. Klickar upp den och här gör vi asserten på we want you deposit. Och sen kan man ju då, ni ser där om jag hovrar över home så kan man öppna testen i sin utvecklingsmiljö. Då kan vi ju klicka på den och så kan vi öppna den i utvecklingsmiljön. Så ser vi här att först är det en titel på själva hela testet. Och before each, före varje testfall, så går jag till startsidan. Och jag kollar då att den där innehåller login. Första testfallet så kollar jag om H1, det finns en H1 med We Want Your Deposit. Och sen kollar jag om det finns navbar och att den innehåller start och login. Och då har jag ju då tittat... Tittat genom att kolla i inspekten och så ser jag ju då inspekt. Nej. Den vill typiskt inte starta inspekten. More tools, developer tools. Perfekt. Men här kan ni i alla fall öppna er inspekt och kolla att detta är navbar och detta är en header, H1. Och sen kan vi också, vi kan köra dem och vi kan även öppna login-testerna. Kör vi dem. Och så kan vi öppna dem i IDE också, så ser ni här. Här har jag kvar den här testen, wrong password. För att få igenom testfallen, för just nu leker jag ju bara och försöker få igång testfall och se vad det är jag kan testa och greja. Sen kan vi också köra Cypress i terminalen. Då stänger vi ner detta. Så stoppar jag det och så tittar vi på package.json. Och så ser ni att här... npx run cypress npx cypress run kör vi igång med test cypress. Jag är fortfarande igång vår app med testdatabasen och så kör jag igång npm run test colon cypress. Och så här kan man köra dem då i terminalen.
Och där ser vi att alla går grönt. Och så kan vi då samtidigt uppdatera testerna. Som till exempel den här login då. Om vi till exempel inte vill att den ska innehålla så not contain. Och så kör vi om testerna. För det kanske, ni kanske tycker det är smidigare att testa på det här sättet. Och då ska den testen gå fel. För egentligen vill jag ju inte att det ska stå wrong password. Utan det ska ju stå så som det står. Om det är fel. Man ska inte veta om det är fel lösenord eller användarnamn när man loggar in. Så, det var det jag ville visa om Cypress. Lycka till med det.